kommer en översyn av den övergripande strukturen för stöden för personer med funktionsnedsättning? Den har redan inlätts på så sätt att vi tittar på det. Sen i vilken form i så fall det sker en mer strukturerad översyn, det får vi se. Vi har nu en dialog med den nya styrelsen för Arbetsförmedlingen och den tillförordnade generaldirektören som inte är obekant i ämnet. Det fungerar inte tillräckligt bra. Det här kommer framgå i regeringens styrdokument mot Arbetsförmedlingen kommande år. Har du några konkreta förslag om vad som behöver göras? Ja, men man måste bli effektivare. Man måste jobba bättre med de resurser man har. De miljarder som ges i förvaltningsanslag ihop med den enorma så att säga, digitalisering som har skett måste leda till att man kan fatta snabbare beslut. Men det behövs större grepp än det man har gjort tidigare? Ja, jag utesluter inte detta, men jag vill veta var sitter proppen för Arbetsförmedlingen? För det är så många människor som jobbar där och det här är en fokusgrupp. Det kan ju inte bara vara Samhall som ska ta ansvar för att hjälpa människor med funktionsnedsättning. Statliga myndigheter är ju bland de sämsta att anställa personer med funktionsnedsättningar. Vad tänker regeringen göra åt det? Ja, men vi tittar ju på alla åtgärder som kan vara aktuella. Jag möter ju olika organisationer som vill att man ska ha diverse olika modeller med olika former av inkvotering. Jag utesluter ingenting, men just nu är fokus på att se till att de stöd som finns på Arbetsförmedlingen kommer till personer med funktionsnedsättning för att de ska kunna göra nytta och stärka sin egen makt. Lyssnar du mycket på funktionsrättsrörelsen? Ja, men de har varit träffat mig flera gånger och jag har tagit djupt intryck av detta. Jag möter också de organisationer som jobbar nära, till exempel de inom byggsektorn som jobbar för att hjälpa personer med, som av olika skäl, kanske en funktionsnedsättning man har fått på arbetsplatsen, ändå kan fortsätta att jobba med ett visst stöd. Olika sätt för att snabbt få människor med mycket kompetens med en viss nedsättning i arbete. Det är bra för individen och det är bra för Sverige. Tack!